Hej på dig kära webbprogrammerare. Jag tänkte prata lite grann om eh, Visual Studio Code, närmare bestämt om eh, pluginet Prettier. Prettier är ju det pluginet som hjälper till och håller mig i handen och se till att eh, koden som skrivs görs på ett bra sätt. Det finns några inställningar som man kan göra med Prettier för att allting ska funka så bra som möjligt. Men jag tänkte vi tar det från början här. Jag trycker på extensionsknappen. Jag kan också välja kortkommando Ctrl-Shift-X för att få fram mina olika extensions. Jag ser här att Prettier Code Formatter är installerad och det är bra. Det är nämligen det vi behöver. Så för att se till att det är verkligen Prettier som används när jag skriver så vill jag ta fram inställningarna för den här jag kan antingen trycka på File, Preferences och Settings eller notera att kortkommandot är Ctrl, komma. Jag trycker på den och drar igång mina settings. I sökrutan här uppe börjar jag med att söka på form exempelvis och då dyker den här upp. Editor, Default, Formatter. I den här rutan så väljer vi Prettier Code formatter, Det är den ena grejen vi måste göra. Den andra grejen vi ska göra är att se till att den här rutan är ifylld, det vill säga editor format on save. Den ska vara på. Det gör det att varje gång jag trycker på spara knappen kommer Prettier att sätta igång att göra sin grej. Vi sätter bort det där och ska titta lite grann på de inställningar som kan vara praktiskt att ha i Prettier för att göra det så bra som möjligt. Jag klickar på Extensions. Skrollar ner till Extensions som heter Prettier. I Prettier är det några saker som jag vill ändra på. Till exempel vill jag ändra, jag vill se till att de är rätt inställda i alla fall. Bracket same line, den vill jag klicka i. Det gör det att ni eh, har kanske sett att i vissa dokument så kommer det en ny rad med sluttaggen på. Det beteende tycker jag inte speciellt mycket om. Eh, om vi tar och tittar på den fil så ser den ut på det här sättet. Jag rör filen och sparar den. och Vi kan ta och klicka bort den där bara för att se skillnaden. Rör filen och sparar den. Okej, okay, det syns inte mycket skillnad här för det finns inte mycket men Se till att den här bracket same line i alla fall är iklickad. Jag scrollar neråt till dess att jag kommer till Prettier print with. Vilken värde, vilket värde man väljer att sätta på den här är lite valbart. Det är hur mycket kod som ska finnas i varje rad. Jag brukar ta ett relativt högt värde där, ungefär 120. Vidare, vi fortsätter att scrolla ner och hittar eh, där. Single attribute per line. Jag väljer att ha den i off-läge. Skillnaden är om vi tar och klickar i den, återvänder till vårt html dokument så ser vi vad som händer. Att den tar helt enkelt och lägger varje sak på en ny rad. Det här är inget bra exempel att visa på, visserligen i alla fall inte den där inställningen. Men single attribute per line, om vi hade haft en tagg med flera attribut på, då hade vi sett en bättre skillnad. Vi kan väl lägga in ett exempel på en tagg. Vi tar en images tagg med lite olika saker på. Vi har en source, vi har en alt-text och vi har en source set. Eftersom jag nu har den här knappen i tryck, när jag sparar så kommer varje attribut på en egen rad. Det beteendet kanske inte jag är ute efter så den ser jag till att den är avstängd och vi kan då spara filen och titta på att då kom allting på en rad. Nästa grej som jag tycker är en bra sak att fundera över är tab width. Jag har valt att sätta en tab width till 3. Det är hur många mellanslag som ska användas i mina tabbar. Låt oss säga att vi sätter 1 på den där. Hoppar tillbaka till koden. Sparar den. Då ser vi att det blir väldigt liten indentering, Bara ett mellanslag. Om vi ändrar det här till 12 istället så ser vi om vi sparar filen att det blev Väldigt mycket mellanrum. Jag tycker båda delarna där är svåra att läsa så jag hittar oftast ett värde som jag tycker är bra. Så tre tycker jag är ganska okej. Okay. Om vi sparar den här filen nu. Så tre stycken fungerar bra för att jag lätt ska kunna se. Så om vi summerar det hela. I settingens så tab satt till tre. Single attribute per line avstängd. Eh, sedan så hade jag, vad, vad var det mer? Print withen satte jag till 120. Tycker jag är lämpligt. Vi kan också sätta den till något mindre. Då kommer den att radbryta texten. Låt oss säga att vi sätter 40 på den där. Och sparar filen. Då ser vi att det blir kortare text per rad. Jag tycker om att ha den där ganska stor. Så runt en 120 tycker jag är någorlunda lämpligt på den där. Och och bracket same line vill jag ha också. Vad har vi den? Där, iklickad. Puts, den här sluttaggen på samma rad som tidigare. Det är en bra grej för att få brackets att funka lite grann som man hade tänkt sig. En detalj till. Har du flera datorer som du sitter och grejer med? Jag har det i alla fall. Jag har flera datorer, mer än en i alla fall, där jag använder brackets. Då är det en bra idé att använda sig av synkronisering av alla settings. Jag kan komma åt settings genom att trycka på den där knappen och här ser jag de inställningar som jag använder mig av i brackets. För att synkronisera alla mina inställningar över flera datorer så trycker jag på knappen där nere. Sign in to sync settings. Jag väljer här något av mina Microsoft-konton. Skulle det vara så att du inte har ett Microsoft-konto så kan man alltid skapa ett men med största säkerhet har du ett Microsoft-konto som är ditt skolkonto. Jag väljer vilken Microsoft-konto jag vill använda mig av och har då loggat in och nu kan jag stänga den här och vara lugn därför att alla andra mina datorer kommer att ha kommer att ha exakt samma inställningsfil när jag börjar. Så det där var några saker som vi kan göra i Brackets, eller förlåt, som vi kan göra i Prettier menar jag ju såklart, för att se till att inställningarna synkas överallt och att Brackets är installerad precis som vi hade hoppats på. Tack för mig!